Vi har lite spännande saker här, som andra spännande saker ska jag säga som väntar här. Vi ska säga god morgon till Tore Öhman. Välkommen hit. Tackar. Jag känner en lite blöt hand där nu, men det är ju från ett rent kärl. Du, välkommen, och du har ju haft tur här nu när du har skrapat Triss. Ja, det är. Ja, hur känns det nu? Ja, det är väl lite pirrigt. Det är lite lagom pirrigt. Ja. Du, vi ska inte dra ut på det här längre. Du ska vara med 2 gånger under morgonen, för det kan bli väldigt mycket pengar. Ska vi dra en lott här? Mm. Och det är från Mora, tror jag. Ja. Det är många som sitter och tittar där säkert. Ja. Nej, det kom. Vad gör du för någonting i Mora? Är NC-operatör. Ja. Och, vet du det, styrd svarv. Ja. Du får så god att börja här. Vad är det vi ska börja med att dra för någonting? Är det antal år? Eller? Nu är det år. Ja, då börjar vi med det. Du har ett stort bilintresse, har jag förstått. Ja. Man kan tänka sig att man vinstpengarna, en del kommer läggas just på bilar. Du kan fortsätta skrapa här. Ja. Vad är det för bilar du gillar? Ja, det är väl amerikanare, äldre. Det får gärna vara lite att göra med dem. Veteranbilar. Ja, vad kul. Ska vi se. 2 på 10 har vi där. Och vi har även 2 på 20. Och 2 på 25, det är blandat här. Nu har vi på 2 på 15. Allt avgörs här då. Titta. 25, 25, 25. Ja. Det är inte så dumt. Nej. Vi ska se vad det blir för summa också. Mm. Ja, om en liten stund så är vi tillbaka med dig. Och då kommer det bli väldigt spännande att se hur mycket pengar det kommer att röra sig om. Vi är strax tillbaka. Häng med oss. Jag sitter här tillsammans med Tore Öhman, som för en liten stund sedan skrapade Triss. Hur många år har du skrapat fram? 25 år. 25 år. Det innebär alltså att det är minst 3 miljoner kronor det handlar om. Mm. Nu är vi väldigt nyfikna på hur mycket det blir, eller hur? Så varsågod. Du får dra en lott här och se vad du har för strategi här. Ta den här då. Det blir den lite mitt i. Ja. Har du några planer om det blir väldigt mycket pengar? Det är redan väldigt mycket pengar i och för sig, så att... Ja, jag vet inte riktigt. Se vad det blir för något. Ja, se vad det blir först. Det är bra. Ja. Då sätter vi igång här. Hur var det att skrapa den där lotten förresten från början? När du såg att du skulle komma hit? Ja, det var väl flickvännen som skrapade den. Ah, okej. Okay. Ja. Ja, hon är med här i kulissen också. Ja. Så att det var väl svårt att förstå först vad det var för någonting. En på 30, en på 15 och en på 10 000. En till på 10. Ska vi se vad det blir. I 25 år så blir det något av de här beloppen. Vi har 2 på 15 000 också där som ni ser. 100 000. Nu, now we're talking. Mm. Nu har vi 2 på 30 000. Där har vi 2 på 100 000. Tre cykeln på 15 000. Mm. Och det innebär 4,5 miljoner kronor är det här värt. Du är, du är värd 4,5 miljoner mer än när du kom hit. Mm. Jag tror att du och flickvännen kommer ha roligt i 25 år här nu. Ja. Tack så mycket, Tore, för att du kom hit. För en liten stund sen så spelade Åsa Jinder för oss. Och vi ska